Vad vi ser här, det är alltså två Örebro-backar som får göra idioten eller vad man kallar det på. Ja, det är ju ordentligt, men det är ju för det vann mig i Östersund. Det är som man... Ja, jag tycker så. Klockan är snart 9:15. Och de... De är inte färg igen.